Och vad hade jag tänkt prata om? Jo, jag la ju först upp det här av att man skrev bara skam. Det här. Och vad jag skrev i på hemsidan. Men egentligen är det här med att vi ska snacka lite grann om skamkänslor. För det är någonting som är så otroligt hårt inrutat i oss människor. I alla fall i Sverige. Jag kan inte svara hur det ser ut i USA eller Mexiko eller någonting så. Men i alla fall här, liksom det här med skamkänslan. Och att vi, och egentligen, att vi skäms så otroligt mycket hittan och dittan. Väldigt många gånger. Och mot själva faktiskt. Och om vi ska börja på snacka om skam. Så kan vi då börja med att diskutera liksom lite grann det här. Men vad är skam? Och jag vill också, glömde jag nämna, att även om det blir ett kortare inslag som säger så är det ändå fortfarande fritt att skriva i chatten, slå på micken om man tar upp en fråga eller kommentera eller säga att jag har fel eller vad ni vill göra. Det är helt fritt. Jag tycker fortfarande att vi kan ha lite diskussioner och lite och se på lite olika så. Och jag kör. Så det är fritt fortfarande. Vad som är fritt. Ja. Bra. Ja, det kör. Men om vi börjar med det här nu. Vi börjar. Men vad är skam egentligen? Vi måste ju först ha någon typ av benämning eller på så vi liksom vet att vi snackar om samma sak. Annars kan vi ha lite olika uppfattningar om skam. En definition av vad skam är. Ta det en definition? Ja. Jag, definition. Jag tror ju det att det är en känsla som vi får när vi vet att vi har gjort något fel. Okay. Men det är inte säkert att det är rätt, men det kan ju vara en utgångspunkt. Okej. Okay. Om du säger att det är en rädsla för att göra fel. Så skulle jag nästan vilja säga att i så fall för mig är nästan en mer känsla över att du tror att du har gjort fel. Det är det jag menar. Ja. Alltså, vad är skam? Jag skriver här då. Eller egentligen är det så här. Det är väl både och. Ja. Och, men rädsla av att göra fel. Vad är fel? Det här är också ganska intressant. Vad är fel? Jag skulle också vilja säga om vi använder flera, va? Eller om vi ska använda, göra bort sig. Är det ett sånt tak? En annan benämning på fel? Eller? Och vad då? Jo, utifrån sin själv eller andra. Och jag skriver nu här både sin själv. Nu är det naturligtvis så att andra brukar vara värre. Det vill säga den gången när du liksom går på torget på stan hemma och gör det halt ut och så halkar. Och så fort upp. Åh herregud vad skämmigt det där var. Alltså du gjorde bort dig utifrån vad andra eller framför andra då. Och skämmigt. Och det här är också ganska intressant det här att vi får att vi ska skämmas. Just för att göra bort sig. Alltså, och då är vi på att fundera på. Vad är att göra bort sig? Vad är att göra fel? För att. Vad är det då? När vi sticker ut från normen. Ja. Ungefär. Eller att inte göra något som är förväntat. Yes. Jag skriver så här, göra fel, göra bort sig. Och så sätter jag ett frågetecken. Ja. Du går utanför normen. Ja. Det är en punkt. Som fler. Och sen kan vi fortsätta grotta i det här. Om vi säger utanför normen, vilken norm? Deras norm eller din norm? Eller egentligen vad som är också det här, om du går utanför normen, jag vill ta den här först. Har vi något fel? Ja, men andra kan ju
andra kan ju orsaka en skamkänsla hos dig också. Yes. Ja. Andras åsikter. Vi gör så här förresten. Vi gör så här. Jag kan skriva så här. Inte uppnå rätt resultat. Eller rätt utfall. Kan man också kalla det för. Det vill säga att kakorna blev inte lika god. Alltså vi har inte uppnått rätt resultat. Många gånger när vi har det här med skamkänslor och göra fel och göra bort sig. Vad jag gör den här kopplingen, om vi tar mot det här med göra fel och göra bort sig. Det är det här att väldigt, väldigt ofta så är det utifrån vad andra tycker. Det vill säga, det finns en tendens av att det som definierar att göra bort sig. Det är att åsikter ifrån andra. Det vill säga, jag vet inte hur det är för er, men för mig i alla fall så har jag varit väldigt van vid att höra att det finns väldigt många som är snabba att trycka till och säga, men det där blev ju inte bra. Ajajaj, det kunde ha gått bättre. Men herregud, hur det ser ut, eller vad gör du, eller vad säger du? Alltså, det är alltid någon annan som har en åsikt. Helst lite tryck från jantelagen också, så skulle jag göra någonting bra eller skulle jag känna mig själv nöjd på något vis, så kommer jag höra, ja, men det finns någon som gör bättre och du kunde ha gjort sådär istället, eller varför gjorde du inte sådär? Det vill säga, du får väldigt mycket åsikter utifrån vad andra tycker och att man använder sig av en jantelag som trycker till, va? Dels har vi jantelagen. Du ska inte tro att du är bättre nu och tro att du har lyckats bra bara för att du hade tur en gång. Eller bara att de i sin tur, så att säga, vad kan man säga? Så vi alltså påpekar felen. Är det lyckande? Att de använder sig av härskarteknik och inleder med nej när man kommer med idéer och förslag. Så vill de, precis som du säger, trycka ner med att säga nja, det stämmer inte. Jo, men man gör så nu. Nja, då är de kvar i det gamla. Så att, ja, det är många osäkra man pratar med också. Mm. Ja, och väldigt, väldigt många av det här, jag kom på en till sak också. Jag kan också skriva här, drömbild kan jag också skriva. För man har oftast lagt upp någon snygg bild på sig själv. Att det här ska det bli, så här ska vi lyckas med, så här ska det se ut. Och så blir det inte så, och då blir det lite skämmigt. För det blev inte lika vackert och snyggt och 100% bra som jag hade hoppats att det skulle bli. Jag ska tjuvtitta på en som skriver i chatten. Jag ska inte kolla här. Ja, som Henrik skriver. Skam kan även vara att man flera gånger måste tacka nej till olika event. För att man helt enkelt inte kan bli för det. Det vill säga att du har inte då uppnått den här drömbilden eller utfallet. Eller någonting, va? För det har också det här. Också varför jag också vill ta upp det här. Va? För är det någonting som man ofta också kan känna en skam över. Det är naturligtvis att vara en arbetslöshet. Eller vara arbetsledig. Herregud vad skämmigt. Jag skäms över andra för att jag kan inte berätta att jag är arbetslös. Gud vad skämmigt. Jag har inte den här drömbilden. Jag fyller inte upp vad heter det? Normen. Att du ska ju jobba och göra rätt för det. Och du vet allt det där. Tjup, va? Och då är det här igen. Då, och att man ska känna lite mer skamkänsla. Men återigen när man pratar om det, oavsett vad vi pratar om för typ och så vidare, så är det här också, men vem är det som sätter nivån? Vad skriver den här? Skamkänslan är väl otrevliga människor
som inte har respekt för andra. Det är jämnt. Det finns jättemånga. När de tycker att du är din, ja, du lever på skattebetalare och så vidare till exempel. Eller hur? Då har de gått liksom över gränsen och gått för långt och inte insett att de har haft tur och haft jobb efter jobb efter jobb. Men nej. En vacker dag drabbar även dem. Ja, visst så är det. Men just den här biten att och vi får det här också, oftast får vi den här skamkänslan. Om vi tar vi backar bandet här, va? Titta på hur många barn känner en skam. Nu snackar vi småbarn då, vi börjar där. De skäms ju inte. Hela livet är bara en lek, eller hela livet är bara, inte tänker de på att det blir fel. Inte tänker de på att det blir dumt, eller inte tänker de på att de är, för det är helt okej. Men någonstans där, lite längre upp mot oss, så kommer vi föräldrar då. Jag säger vi, för jag är föräldrar själv. Och säger åt dem att ja, men det där är inte bra, och så det kan du inte göra, och det där var fel, och, det, och herregud vad jag gör, och så det kan du inte säga, och så det kan du inte. Och så bygger vi på en massa sådana här saker. Ja. Det är inte så att vi säger åt barnen här, ja, att det är jättebra att du säger vad du tycker, och det är jättebra så, men tänk, du får för det, tänka på det här, att ibland så behöver du inte säga allt vad du tycker, för det kan finnas andra som tycker att det så kan ta illa vid sig. Istället för att säga, men sluta säga det mer, gud vad pinsamt. Så att vi har den här trycket, eller vad vi nu ska kalla, som vi får ifrån så många andra, och som vi som, ja, mest nu växten naturligtvis, och som säger att ja, men så här ska det vara, så här ska det göra, och så sen blir vi också matad naturligtvis ifrån andra utifrån hur det ska vara, hur vi ska göra och så vidare och så vidare. Men jag vågar nog påstå att de flesta av oss åker dit, höll jag på att säga, men blir påverkade av den där. Vi är så rädd att vi ska få en åsikt från någon annan person som berättar att vi inte gjort som de tycker att du ska göra. För om vi hårdar över det här, om vi tar den här klassiska grejen, om du halkar när du har halt ute och så halkar du på torget. Ramlar upp. Och så sen försöka fort upp igen då, för det känns så skämmigt att halka. Vad är det skämmiga med att halka när det är halt ute? Och det är säkert 100 andra som har gjort det samtidigt den dagen. Det är inte skämmigt. Hur kan det vara det? Det händer ju alla. Nej, men det, ja, det är det jag menar. Det är inte skämmigt. Men det finns någon som tycker det. Ja. Ja, men du tycker att uppmärksamhet som du inte van vid. Ja, är det där det är? Att du blir sedd? Åh nej! Nu såg folk att jag ramlade. Mm. Ja, men är det någon som reagerar på det egentligen? Om ni ser någon annan halka när du har det ute. Nej. Reagerar ni då? Fnittar då? Titta vad du gjorde. Eller? Nej, jag försöker hjälpa. Om det är någon man märker inte kommer upp, då försöker jag springa fram och hjälpa. Mm. Bra. Mm. För det är så här också. Vem sätter nivån? Och nästa fråga. Tänker du likadant? Mm. För det är så här. Att väldigt många gånger så lägger vi upp den här bilden också för oss själva. Att vi har den där bilden. Nu ska jag gå över torget här. Och den ska gå rakt i ryggen med raska fina steg. Och jag ska komma dit jag ska utan problem. Det ska så är det, va. Och så fort jag inte når upp den där drömbilden, om vi säger så. Resultatet, utfallet. Ja, det blir skämmigt. Och jag har lite svårt att köpa det här. För vem av oss är perfekt? Vem av oss är perfekt? Vem av oss kan säga, ja, men då har jag aldrig fel. Det här blir inga problem. Eller? Mm. Så. Och kan säga det överhuvudtaget. Även trots att det finns ju de som försöker.
försöker? Ja, att säga att de, nej, jag gör aldrig fel. Jag känner några stycken som är såna. Ja. Ja, okej. Okay. Ja. Då är vi inne på det här. Varför? Stefan Lén i chatten, Henrik A. Skäms man för att man trillar, då skulle jag tro att det är på en själv. Det vill säga att man har låg självkänsla. Trilla gör vi alla förr eller senare. Mm. Ja, så är det. Yes. Och, och varifrån kommer den låga självkänslan? Det är andras bedömningar hela tiden. Ja, kan det vara så att man har hört väldigt mycket åsikter från andra människor som har sagt hur du ska göra, vad du ska göra, när du gör fel och när du gör ännu större fel? Mm. Det kan vara mobbning också. Ja. Mm. Men det, mobbning tror jag inte alla tänker mobbning när de säger sånt där. Jag tror inte det är liksom riktigt mobbning så. Jo, det kan vara mobbning från skolan, som jag blev mobbad under hela grundskolan. Då ja. Får man en dålig självkänsla och då har man en skam när man bara får höra negativt, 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 negativt. Ja. Mm. Så är det. Och då får man bygga upp självkänslan igen. Ja. Mm. Sen är det så här att om vi ska titta på den, jag menar, när jag var ung och så vidare, när man gick i skolan så fanns det ju också de som hade roligt åt andra och som hade kul och det var så här. Men det kallades inte mobbing i den bemärkelsen då. Mm. Det är en annan, det har ju annat nu. Nu är det ju mycket mer uppmärksammat det här. För nu vet man ju till exempel att mobbing behöver inte betyda att det går runt och slår någon. Det kan också vara på andra håll, det är en utfrysning. Så det, så är det ju också på jobbarplatser där de liksom försöker sätta dit någon. Ja. Att de, ja men vi låter hon få gå och göra det. Det var ju som när jag blev inom vården och så sa de så här, ja men du kan få gå på sal där för säng 4 ska opereras sen idag. Jaha, ja han behöver rakas på nedre regionen. Aha, hade aldrig hört, aldrig varit med om, aldrig sett. Du förstår ju, de hade ny som 17-åring och kommer. Ja, men de hade ju gott av att liksom sätta dit en på en sån grej. Ja. Och det tyckte jag var ju opassande. För det var ju, ja då var det en sån här brevbärare som var i mitt område. Så jag sa det, nej, sa jag, jag gör inte det. Nej, sa jag. Jag förstår det. Men där är vi inne på det som nämndes med härskarteknik. Att det använder som också bygger på en skamkänsla. Ja, då blir det åt den andra. Ja, precis. Men de vill ju sätta dit den så de skulle stå i dörren och skratta lite åt den och ja, må lite gott. Så är det. Och vad som händer här, det är det, och det som vi får vara lite observanta på, va? Det är det här att det finns ju någonting som heter försvarsteknik eller försvarsmekanismer, vill jag förlåt. Det finns försvarsmekanismer som vi slår till för oss. Vi har väldigt många sådana vi människor. Men det finns ett visst antal sådana försvarsmekanismer som oftast slår till då. När vi till exempel känner skam och så vidare. Vi kanske kan, om inte annat så kanske vi kan fortsätta prata om det kanske till eftermiddagen. Då. Men det finns i alla fall de här grejerna. Och jag kan skriva upp ett par så jag kommer ihåg idag. Dels har vi försvarsmekanismer. Jag vet inte vad de heter alla, men en av de här grejerna, det finns ett enkelt bra försvarsmekanism, det är att istället för att jag ska skämmas över vad jag gör, så flyttar jag över skammen på en annan person genom att göra bort den istället. Ja. Det är fokus på den personen, det är ett projektion tror jag heter. Så här, va? Men liksom, det är du som får den där biten. Va? Och det är ett sätt att liksom göra sig själv lite bättre. Och det här är också en typisk grej som händer. Jag menar, och vi vet ju också det här med härskartekniken och skapar skam. Va? Det finns ju också den här skammen att du inte gör tillräckligt mycket nu. Nej, gör lite till och så gör lite till och så gör det lite till på det också. Mm. Ja. Men vi ska också skilja det här, för nu snackar vi skam, inte skuld. För skuld, då pratar vi att då gör vi någonting moraliskt eller etiskt felaktigt så, va? Då kan man känna en skuldkänsla. Det vill säga, jag lurades
jag tog den där farbror, han tappade en hundring och jag tog den. Alltså det från skuld, alltså rent utifrån moraliskt. Att fasen, det där var inte bra gjort, Stefan. Det var väldigt fult av dig. Utan nu snackar vi en skam. Det vill säga just den här känslan du får att du har gjort bort dig eller rädd att få höra att du inte uppnår vad andra tycker och tänker. Jag vill bara slå liksom en liten heads up på det här nu. Jag kommer säkert komma in på det längre fram också på mina seminarier. Att just det här biten att börja stacka det här med skam för att försöka fundera på det här. Alltså, men vad är det som gör att du skäms? Och varför? Finns det faktiskt något belägg för att du ska behöva skämmas? Egentligen. För mig var det i grundskolan där, för jag blev mobbad för att jag stammade. Och jag fick ju hela tiden höra liksom, de härmade mig. Så min största rädsla, det var ju högläsning. För då visste jag vad som skulle hända. Och det där liksom var fruktansvärt. Jag hade sån skam så jag hade inga försvarsmekanismer. Det var samma sak för mig. Jag pratade baklänges när jag var barn. Jag talkade baklänges. Och de hade hemskt roligt och sa så här. Ja, i konsumbussen kommer. Och det där upprepade de hela min skolålder. Att jag hade fel ordning på bokstäverna. Och det var inte bara en. Det kan hända nu idag också. Att jag kan... Det flippar till och blir fel ordning. Så att man har... Så kommer jag fram till att en skamkänsla jag hade. Jag kom ju från en jordbrukarfamilj. Och just att gå till skolan och inte veta om jag luktade eller inte. För min pappa var lite ovårdsam, tyckte min mamma. Men du kan inte hänga in lagårsrocken med barnas kläder. Men det gjorde han ändå. Ja. Och då led man för att man luktade kossa. Och han kände aldrig den där kolukten. Men det var ju jag som fick, och även mina bröder led säkert. Men jag fick lida mest. Ja. De ryckte bara på axlarna. Vad skiter jag i det? Ja, och det var ju utifrån att du inte var utifrån. Det var det här åsikten från andra. Det var ju inte som alla andra då. För du luktade om dig, vilket inte Nej. Var andra. Och då har vi där också biten som vi kan också det här med att snacka om acceptans. På den biten. Men det är ju det att när man är i den där åldern där, jag är ju född 60 och det där var ju på 70. Det var ju faktiskt ett område där i Indal, där började ju bli bebyggt av vanliga människor som inte hade jordbruk. Ja. Men tidigare så var det ju mest jordbrukare också. Ja. Så att då tänkte man nog inte på att alla, ja men vi luktade lite olika. Nej, men så är det ju. Jag tänkte på också här att när vi ska bara några små konkreta tips till er här. Det är just på det här med att bearbeta det här med skam. Det ena är sänk kraven på dig själv. Det är helt okej att du inte är 100% 100 är som alla andra och så vidare. Ja? Så sänk kraven på dig själv. Och liksom vad ska man säga, jag kan skriva så här då. Sluta jämföra. Kan vi ta? För det är också någonting som vi ofta känner en skam för vi jämför oss eller blir jämförda med andra för att vi inte är lika bra. Då har vi det med jantelagen igen, va? Liksom ofta som man blir en typ jämförd, va? Och det är ju som, och det här är ju också någonting som bygger på det där att det inte dugar egentligen. Jag brukar säga det är dina egna kvaliteter och tycker att du har ett högre värde och mår säkert många bra. Ja. Det, så är det ju.
Så är det. Och då menar jag sluta, jag säger sluta igen, för jag kan lägga till där även från andra. Så om någon håller på och ska jämföra dig med någon annan, så svarar ni bara, ja men det är inte jag. Mm. Jag har en sån här typisk grej som jag nämnde där. Ja, men om jag säger att ja, men jag är bra på det jag gör. Jag gör bra seminarier, jag är duktig, får igång folk. Jag är, liksom, jag är också bra som coach. Ja, det finns någon som är bättre. Får jag alltid höra. Ja, men jag tycker om mina seminarier. Liksom. Jag gillar det. Ja, men vet Kjell Enhag, han kan han. Ja, jo, han får 65 000 för en seminarium. Okay. Varför ska jag jämföra mig med honom? Mm. Varför ska jag jämföra mig med honom nu? Och så kan man svara den personen. Okej, ska jag nu börja jämföra dig med någon som jag tycker är mycket bättre? Vill du det? Ja, men jag går inte omkring och skryter i alla fall. Nej, men jag skryter inte heller. Det här är ett sätt för mig att berätta att jag kan saker och ting. Och stå upp för vad jag vet kan. Sen om du stör dig för att jag säger att jag kan någonting, det sitter hos mig, men jag vill inte veta. Jag är totalt ointresserad av att veta det. Så just den här biten att börja på den, va? Och även om det kommer, hamnar ni hos de där som ska på något sätt ge skam på det där på grund av att ni fortfarande sitter här och tar bidrag och inte gör rätt för er och inte söker jobb. Det finns jobb för de som vill ha jobb. Ja, men säg åt dem, men pröva det här själv då. Hur kan du säga hur det är för mig? Och det är det här som är det viktiga också, det här, va? Jag sätter upp det som en sista. Jag skriver så här, stå på dig. Istället för att någon annan ska göra dig. Vad man säger, stå på dig, annars gör någon annan ditt. Du duger. Också en gång. Då har vi ju det här klassiska exemplet som körs varje jul. Det är ju tjuren Ferdinand. Ja. Varför inte du ut och stångas med de andra små tjurarna? Du är med. Ja, typ. Ja. Ja, men lite grann det där. Det har vi en sån grej, va? Och jag menar, jag tycker ju själv det här att det här är en väldigt viktig grej. Nu snackar vi skam här, eller skamkänsla. Men det gäller ju naturligtvis över allting annat också, va? Eftersom det ändå är första steget om vi ska lägga upp en skamkänsla. Men i alla fall. Ta med. Det är liksom egentligen det jag vill liksom ge här, eller förmedla på den här halvtimmen. Att stå på dig, du duger, sluta jämföra, sänk kraven på dig själv. Och det är helt okej att det inte blir som det är tänkt. Det är med att sänka kraven på dig själv. Ja, och med dessa ord hade jag tänkt faktiskt avsluta.